Ja, du vet hon Jossan i UB. Riktigt god alltså. Vi ska hänga, du vet. Nej, nej, nej. Här hos mig alltså. Ja, jag svär. Jag var riktigt tajt om. Maxi! Du är inte naken, va? En sekund bara. Någon käften och jävla hord, pappa! Eddie 9C är här nu och vill träffa dig. Ja, jag måste lägga på. Nej, nej, nej. Ja, det är Eddie borta. Ja. Hallå? Ja, vi hörs sen. Hej. Maxi? Här har vi Eddie. Tjena, Maxi. Nice. Riktiga kompisar. Jo, en sak till. Ni kanske tycker det här är pinsamt, pojkar båda två här nu, men Max, jag vet, och Eddie, jag vet hur det är. Jag har själv varit ung. Och det, jag vet, det är mycket som händer i kroppen och man är liksom nyfiken på varandra och det är dofter och det är intryck och det är hjärna och det är hjärta och lite andra saker, va? Och jag förstår, vänta. Ni måste vara försiktiga pojkar och varsamma med varandra. Och... Vibeka! Vad är du? Efter dig. Är du hungrig? Jag är hungrig. Jag tänkte att vi kunde äta lite av gårdagens kalops. Jag vill skilja mig. Va? Nu? Allimon. Vi har det ju så bra. Vet du vad? Jag tar livet av mig. Ha? Det blir inte ändå. Martin, lugn. Vi tar en dag i taget. Så tänkte jag att jag ska fråga barnen om de också vill ha kalops. Ska jag värma den i kastrull eller mikro? Kastrull, okej. Maxi? Ja, det var ju kul att alla var med och åt. För en gångs skull. Men har du glömt något? Jo! Just det. Just det.
kunde inte komma ihåg vad det var jag hade glömt. Nu äter vi. Gift innan maten. Måste vara en väldigt tokig familj jag kommit till, va? Aldrig varit med om det här innan, kan jag tänka mig. Ta lite sallad. Ja. Good girl.